Hej och välkomna till denna presentationsfilm av Villa Lorensberg. Mitt namn är Carl Gabrielsson. Jag jobbar som affärsområdeschef på Ekerö Bygg och är ansvarig för utvecklingen av detta projekt. Jag har varit med sedan markanvisningstävlingen juni 2020 och det är fantastiskt spännande tider nu när vi är igång med produktionen av projektet uppe på Lorensberg och får se det fysiska resultatet av allt hårt arbete som så många personer har lagt ner i detta stora projektteam som vi är i detta projekt. Några av dem ser ni bakom mig här. Det är mäklare och arkitekter och lite internt folk från Ekerö Bygg. De ska ni få träffa och höra mer ifrån i denna film. Där vi bland annat ska prata om säljprocessen, om arkitekturen både invändigt och utvändigt som såklart har varit i fokus. Och mer om vår interna process på Ekerö Bygg och vilken resa ni kommer få vara med om i projektet. Hej, jag heter Thomas Are. Och jag heter Emma Are. Och vi arbetar på Are villor och våningar och har fått äran att förmedla det här exklusiva projektet med bostadsrätterna i Villa Lorensberg. Vi har tillsammans arbetat med Hökerum Bygg för att forma innehållet i projektet och i samband med den här presentationsfilmen så påbörjar vi också säljstart. Ja, och vi kommer ju att vara väldigt nära Renströmsparken eller det som vi i vardagligt tal kallar Näckrostammen. Denna marken tillhörde ju stan redan när staden grundades 1622. På det sättet så lämnade den mycket historia efter sig. Parken anlades i samband med jubileumsutställningen 1923. Man anser att det där är fortfarande Sveriges största utställning. Lagom till jubileumsutställningen fick Kungsportsavenyn sin monumentala avslutning i Götaplatsen, utformad i 20-tals klassicism med konstmuseets tempelartade utseende. Den storslagna platsen fullbordades på 1930-talet genom statyn Poseidon och de flankerande byggnaderna Konserthuset och Stadsteatern. Speciellt Konserthuset har starkt bidragit med inspiration till inredningen av Villa Lorensberg. Exteriört såväl som interiört. Jag heter Halldor Rathla och är arkitekt på Inobi. Och jag heter Fredrik Rosenhall, är också arkitekt på Inobi. Vi har ju tillsammans med våra kollegor på kontoret gestaltat Villa Lorensberg som ett tillägg till den kanske finaste kulturmiljö vi har i Göteborg, nämligen Lorensbergs villastad. Lorensbergs villastad är ju tillkommen i början på 1900-talet. Stilarna är på de kringliggande husen är ofta nationalromantiska eller 20-talsklassicistiska. Så man kan säga att huset är i grund och botten en väldigt strikt och stram tegelvolym. Strikt fönstersättning och så vidare. Och så har vi byggt på den med arkitektoniska element som ett burspråk och balkonger som vi har anpassat läget på lite efter vädersträck och efter den invändiga utformningen. Sen så är ju gatan präglas ju väldigt mycket av tegelbyggnader och husen är ju från allt från väldigt tidigt 1900-tal till kanske 1950-tal. Och det här inspirationen hamnar ju då, stilinspirationen hamnar väldigt bra där och materialinspirationen kommer väl från grannhusen närmast intill med tegel och granit. Och det är också intressant det du säger därför att de stora delarna av Lorensbergs villastad är ju just klassiska hus eller nationalromantiska hus. Men precis på Lennart Torstenssonsgatan byggdes ju ett antal hus lite senare. Och de utgör ju 40-50-talets tolkning av det tidiga 1900-talets arkitektur. Så redan där finns ju en lekfullhet och det finns en så att säga modernistisk tolkning av de klassiska stilarna som har varit väldigt intressant att förhålla sig till. Sen så har ju byggnaden en extra entré mot skogsdungen i bakkant också. Så man kan ta som en smitväg in i huset. Det kan man ju säga är en bonus med den här tomten för att byggnaden ligger i den nedre delen mot Lennart Torstenssonsgatan i Lorensbergs villastad. Men tomten, fastigheten, sträcker sig en bra bit upp, hela vägen upp mot Pontus Wiknersgatan. Så att till Villa Lorensberg får man inte bara en storslagen bostad utan man får också en parkmiljö som man delar med sina grannar i byggnaden. Och det är ju en stor boendekvalitet och har varit väldigt tacksamt att ta om hand som arkitekt.
Jag heter Anna Nyborg Lavskans och jag är inredningsarkitekt på Inobi. Och vi har tagit fram inredningskoncepten till Villa Lorensberg. Inspirationen till koncepten har vi hittat i närheten. Därför att tomten har ju en precis unik placering i Göteborg. En av de sista tomterna i Lorensberg som finns tillgänglig. Och Götaplatsen har ju en fantastisk arkitektur och är ju navet i Göteborgs kulturliv med konstmuseet, stadsmuseet och konserthuset. Det finns en jättefin historia här som vi har tagit inspiration av. Och vi har tagit inspiration av stämningen och naturen i parken vid Näckrostammen. Vi har också tagit inspiration av konst, som John Bauers målningar, där vi har ett mörker och en tyngd runt någonting ljusare. Lorensberg villastad har ju en mörk och en tyngd i sin arkitektur. Och insidan av de här bostäderna har vi velat göra som ljuset. Vi har inspirerats också av runt Näckrostammen, den mystiken som man tänker sig en dimmig morgon. Och de tonerna och den lättheten runt en sån miljö. Vi har två koncept framtagna som i sig kommer ur samma inspiration. Det finns ganska många saker som är likvärdiga i de båda som ligger som en bas. Dels har vi velat, trots de olika färgskalorna och materialen, skapa ett ljus och ett lugn. En speciell detalj som gör en stor skillnad i de här lägenheterna det är att vi har jobbat med uppglasade dörrar. Så det är en ram i en ljust bruten grå. Och sedan så har vi ett linjeglas i dörrarna. Och det gör ju att ljuset går och leds genom rummen och man får flera utblickar eller ljusinsläpp i ett rum fastän att dörren är stängd. I Symfoni 1 som är det ljusare utav de här två koncepten så har vi en vitpigmenterad ljus fiskbensparkett i ek. Vi jobbar med ljusa väggar, kalkstenen närvarande både i köket på köksbänkar och på badrumsgolvet. Den finns också på kommoden i badrummet och kalkstenen möter man i hallen när man kommer in i lägenheten. Flertalet av materialen är ju producerade på nära håll. Det är ett av våra ledord, att jobba med det nära. Om man tar kalkstenen som exempel så kommer den från Kinnekulle. En annan sån detalj är dörrhandtaget där vi också har en medveten taktil känsla. I badrummet då, den här kakelplattan är väldigt nätt och resligt format som då står stående längs med alla väggar. Köken då, som är den här ljusa kulören som heter sand, det är ju en varmbruten. De är ju producerade av kvänum, de såklart gör kvalitet rakt igenom. I både kök och badrum så har vi ju blandare från Tapwell, deras serie ARM. Valet av metall är borstad nickel, som är en lite varmare variant av rostfritt stål till exempel. I badrummen så har vi en armatur som heter Stripe, som Örsjö gör. Som för Villa Lorensberg tas fram en specialvariant. Den görs i rostfritt stål. I köken så har vi spottskenor, Star, som Jonas Bolin har designat också för Örsjö. Och den är i förnicklad mässing och den förnicklade varianten finns också när man kommer in i hallen. Och det är ju en addition som tycker jag paketerar de här bostäderna på ett sätt som är utöver det vanliga då. Även förvaring hittar man i den här kulören då ifrån kvänum. I sovrummen har man möjlighet att välja på tapeter och de som vi har plockat fram, det är tre stycken som är designade för Ulricehamns tapetfabrik och de är ju hantverksmässigt tryckta och väldigt vackra. Det är kul att vi har en lokal designer också tycker jag. Ja, men båda de här koncepten har ju mycket gemensamt och grunden gemensamt som till exempel dörrarna och ljuset och materialiteten. Om man säger att Symfoni 1
är den ljusare och mer lågmälda i färgskala. Så har symfoni 2 lite mer tyngd eller djup i sig och lite mer värme. Vi har ju precis som i det första konceptet så ligger den fiskbensparkett. Den är fortfarande ljus ek. Den kommer att åldras utan att mörkna eller gulna kan man säga. Den kommer upplevas som en neutralt lackad fiskbensparkett ek. I symfoni 2 så har vi jämte eken den här kolmårdsmarmorn som stensort. Det är en fantastisk sten för att den är egentligen ganska ljus. Men skiftar ju med den här kalla gröna och den varma ljusa gröna och beige toner. På ett sätt ett annat liv i sig än kalkstenen i och med att den skiftar i kulör. Den ligger i badrummet på golvet i fallande längd och på bänk. Och den finns på köksbänkar och öar. Köken är även här ifrån Kvänum. Det är samma lucka men istället för målad ask så har vi här en behandlad ek. Den heter Amber och i den här varma, fina tonen. Den finns ju också i förvaringarna som man möter till exempel i hallen och kappnischen i hallen. Det blir väldigt fint tycker jag med det här lite kalla stenen. Den är otroligt mäktig tycker jag. Och sen det varma träet. I badrummen så har vi ju då igen det här kolmårdsmarmorn som golv. Vi har en ljus kommod, lika förra konceptet. Och den här stenen finns på vissa bänkar. Handfatet här är integrerat i porslin i kommoden. Och kaklet här i de här badrummen är den här stora, lite större formatet stående kakelplattan. Kulören har ju den här kalla, djupa gröna. Den kallas Racing Green. Väldigt mäktigt tycker jag. Vi har ju också, precis som symfoni 1, så följer den här borstade nicken med som val i krana från Tapwell. Och de finns ju både kök och badrum. Vi har ju också här armaturerna Star ovanför köksbänken och i entrén. Och också i klädkammaren i förnicklad mässing. Och i badrummen har vi samma armatur. Det är stripe. Även i symfoni 2 så har vi tapeter som val i samtliga sovrum. Färgskalan är lite mustigare och varmare. Och tapeterna kommer ju från Ulricehamns tapetfabrik. Från Götaplatsen via den gröna passagen som kallas för Fågelsången nås Näckrosdammen och den underbara gröna oasen. Till skillnad från andra parker i Göteborgs stad så har Näckrosdammen inga egna entréer som gör att den upplevs väldigt mycket större än vad den är. Den har heller inga omkringliggande trafikerade gator vilket gör den väldigt lugn och harmonisk. Lorensbergs villastad med sina trädgårdar omfamnar parken på ett väldigt fint sätt. Villa Lorensberg kommer ju att byggas här på den sista obebyggda tomten på Lennart Torstenssonsgatan 9. Läget kan inte beskrivas på annat sätt än fantastiskt med parken intill. Promenadavstånd ner till Göteborgs kulturella centrum och allt vad innerstaden har att erbjuda. Villa Lorensberg inrymmer 8 stycken bostadsrätter, 4 stycken om en rum och kök mellan 29 och 35 kvadratmeter och 4 stycken om 4 rum och kök mellan 142 till 149 kvadratmeter. Alla har varsin uteplats i form av terrass eller balkong. Alla lägenheter har en väldigt hög inredningsstandard och vi har 2 stycken designlinjer som vi kallar för symfoni 1 och symfoni 2. Mer om lägenheterna, priser och avgifter hittar ni på hemsidan villa-lorensberg.se. Du kan även komma in på vårt kontor på Kristinlundsgatan 10 och hämta din tryckta bostadsbeskrivning. Till er som har anmält intresse i projektets kundregister så kommer ni få löpande information via mail allt eftersom projektet utvecklar sig.
Och vi kan väl lägga till där att om du inte redan har registrerat dig så kan du göra det på hemsidan som Emma nämnde. Alternativt kontakta oss så gör vi den registreringen så du får nyhetsbreven i den takt som de kommer. Ett par hållpunkter är 30 maj. Då startar vi budgivning på lägenheterna. Vi kommer att hålla på med det fram till den 8 juni. Är du intresserad av att köpa en bostadsrätt så kontaktar du oss mäklare så registrerar vi ditt bud. Klockslag och vilket belopp. Och vi kommer att då ha en öppen budgivning så att alla kan följa den. Är det så att någon höjer ditt bud, alltså höjer över ditt bud, så är det bara att kontakta oss så har du möjlighet att höja ditt eget. När vi då kommer till den 8 juni så kommer vi i samråd med säljaren att kontakta den kund som har lagt det högsta budet på respektive lägenhet och avtala tid för kontraktskrivning. Vi räknar med att inflyttning i Villa Lorensberg kan ske från maj 2023. Är det så att du har några frågor eller funderingar så är du hjärtligt välkommen att kontakta oss. Jag heter Anna-Lena Johannesson och jag arbetar som kundserviceansvarig på Hökrum Bygg. Det är jag som kommer att vara er primära kontakt efter att ni har skrivit avtal fram tills att ni flyttar in i er nya lägenhet och är installerade. Som jag nämnde tidigare så är produktionen av projektet nu startat och vi kommer att hålla er löpande informerade i form av nyhetsbrev om vad som händer på platsen. Under det kommande året kommer vi också att träffas vid diverse trevliga events och visningar som ni kommer att bli inbjudna till under hela projektets gång. Tack för att ni har tittat!